Här i Sverige så har SMHI gått ut med varningar om stormbyar och hårda vindar i södra delen av landet. Även i fjällen har det varit orkanbyar, men västkusten är den del av landet som väntas ta största smällen. Ovädret som i Europa fått namnet Ciara drog in västerifrån vid lunchtid idag. SMHI hade gått ut med en klass 2-varning för Göteborg, Bohuslän och delar av Halland, och i region väst stängdes flera tågsträckor som aviserats redan klockan 12. Andra fick trafikeras men med nedsatt hastighet. Det är fruktansvärt. Det är blött, det är blåsigt, det är kallt. Det är för jävligt. Till sjöss har rederiet Stena Line ställt in en av sina avgångar mellan Göteborg och Fredrikshamn, och skärgårdstrafiken styrt om till sina mest sjösäkra fartyg. På vägarna i väst och syd har Trafikverket fått röja flera mindre vägar från nedfallna träd. Vid 16-tiden stängdes Uddevallabron på grund av de kraftiga vindarna. Samma beslut väntades då om Öresundsbron. Min förhoppning är ju att vädret inte ska blir ännu värre, och en annan förhoppning är ju att folk inte ger sig ut på vägarna i onödan. Om man står på vägen och det är en liten väg och träd har fallit, så kan det ju ta tid att åtgärda det, och då blir man kanske stående där. Nej, idag det är inte bra vädret alltså, men jag gillar den. Så länge man har rätt kläder och så förbereder sig för vädret, så det är ingen fara. De säger att det kan bli ännu värre nu på kvällen, vad säger de det? Att jag håller mig inomhus, säger jag. Ja, hålla sig inomhus, det låter väl som ett gott råd. En som inte tagit det där rådet, det är Johan Håkansson som befinner sig i Göteborg. Ja, hur står det till egentligen? Ja, Marcus, det blåser på i Göteborg och har så gjort då sedan lunchtid ungefär. Vi har ju hört om en del trafikproblem då, både på vägar och till sjöss. Och även flygtrafiken nu på kvällskvisten har drabbats. Åtminstone 7 avgångar från Landvetter har blivit inställda nu på sen eftermiddag och kväll. Och ytterligare några är försenade, så nog blåser det här på västkusten alltid. Är kulmen nådd då? Nej, de pratar ju om att kulmen ska nås först ikväll och att det fortfarande ska blåsa starkt även tidigt imorgon bitti. Så att ett tag till lär vi få dras med de här problemen av olika slag då. Mm. Och försiktighetsåtgärder har ju införts. Du talade till exempel om inställda flyg på Landvetter. Just det. Du nämnde ju också det här flyget som faktiskt fick vända i London för att det var för osäkert att landa där. Så att det är ju stora delar av Europa som har drabbats av det här på olika sätt. Man har ju vidtagit försiktighetsåtgärder också så tillvida att man tidigt aviserade att till exempel vissa tågsträckor skulle stängas av här i Västsverige från klockan 12 och i Skåne från klockan 18 nu. Så att där är det ju också flera mindre tågsträckor som man har valt att stänga nästan i förebyggande skäl och förebyggande syfte för att det finns risk för att träd där kan falla över rälsen. Ja, såklart. Man bör väl ta det säkra före det osäkra, så att säga. Det är inte så mycket folk där bakom dig, Johan. Det låter som om de flesta har tagit det där rådet som vi hörde lite tidigare. Ja, så är det faktiskt. Andra gången när man är ute och rapporterar i storm så kan det vara en hel del nyfikna som tycker att det är ett spektakulärt skådespel. Men idag har det ju varit kombinerat med kraftigt regn här i Västsverige, och det har nog avskräckt många från att gå ut. Nu är det faktiskt tillfälligt uppehåll. Vi får väl hoppas att det håller i sig nu, för att det finns ju också varningar kring högt vattenstånd, och vi vet ju att när västvinden eller sydvinden som i det här fallet är på västkusten trycker på, då blir det ju ofta stora vattenansamlingar på vägar och översvämningsrisk helt enkelt. Ja, absolut. Johan Håkansson, du ska ha stort tack för att du har varit med oss då från Göteborg. Johan pratade ju om varningar. Vi kan väl ta en titt på den varningskarta som SMHI har gått ut med. Och ännu en gång så råder alltså klass 2-varningar för Bohuslän, för Halland och för Skåne samt Öland och Gotland. Det finns ju klass 1-varningar om hårda vindar på en hel del ställen runt om i södra Sverige som ni kan se här. Vi ser Kalmar län till exempel, Kronobergs län, Jönköpings län och även en del av Stockholms län. Lite längre norrut så är det ju varningar om hårda vindar.
vindar i Jämtlandsfjällen, Dalafjällen och Härjedalsfjällen. Det är varningar utfärdade om ishalka för vissa delar av Norrland. Så det med ska man hålla i åtanke. Det ser ut på den här kartan som om det är fler varningar utfärdade i landet än icke, så att säga. Så som jag sa lite tidigare så har ju stormen också slagit till runt om i Europa med inställda tåg och flyg och nedblåsna träd som följd. Kärt barn har många namn, säger man, och i Storbritannien, Frankrike och Irland så kallas den här stormen Ciara. Men i Tyskland så kallas den Sabine, och där hittar vi nu Jona Källgren, vår korrespondent i Berlin. Ja, hur mycket blåser det där du är? Ja, här blåser det ganska mycket, om jag säger så, i Berlin. Men i Berlin har stormen, eller orkanen Sabine, inte riktigt nått fram ännu. Det här är någon sorts förkänningar som vi har här. Den kommer slå till under natten här i de östra delarna av Tyskland. Men i Västtyskland, där blåser det just nu rejält mycket. Man har ställt in alla tåg i hela västra delen av landet. Man ska även ställa in dem i hela landet snart. Och vi pratar om hundratals inställda flyg runt om i landet. Och dessutom så kommer skolor runt om i landet vara stängda imorgon. Så här är man förberedd för en rejäl orkan. Ja, det låter som en riktig mardröm om det är så att man ska åka ut och resa, de här inställda flighterna. Vad mer kan du berätta om dem? Hur länge kommer de här vara, eller det här väderläget vara? Ja, man har sagt att till skillnad från tidigare orkaner som vi har sett här i Tyskland, det var bland annat en 2018 och en annan stor 2013, så kommer den här orkanen ligga kvar över landet ganska länge. Tidigare har de dratt genom landet, mycket förstörelse med sig, men sen försvunnit ganska snabbt. Den här kommer däremot ligga kvar över Tyskland under hela måndagen. Det är i alla fall det de tror nu. Det här är ju inte exakt givetvis, men det är det de tror. Och därför så kommer flyg och tåg vara inställda hela dagen imorgon, dessutom som de är då redan ikväll. Mm. Vi tittar just nu på bilder från Storbritannien, Jona. Det här har ju ställt till med problem på flera håll runt om i Europa. Översvämningar i Storbritannien, hårda vindar i Wales till exempel. Det är mycket problem som det här ställer till, inte bara i Tyskland. Nej, utan även i Nederländerna, Belgien. Om man säger så här, den här orkanen, Ciara som den heter i resten av Europa, och Sabine som de då kallar den här i Tyskland, den har ju dratt in över Skottland, över Storbritannien, in då över Nederländerna och nu jobbat sig in i västra Tyskland, vid Köln till exempel och så vidare i det området. Och de kommer ju fortsätta dra sig neråt mot södra Tyskland under måndagen då. Så vi har sett stora problem som du sa i Storbritannien, översvämningar och så vidare. Vi har även haft inställda flyg och stora problem i Nederländerna, och nu börjar det då komma till Tyskland.